på er och välkomna tillbaka till Magiska Godnattsagor. Er portal till fantastiska sagor och berättelser för kvällen. Hur är läget idag, Tobias? Det är fint. Jag är sugen på nya besök i fantasins värld. Hoppas att alla som lyssnar har det bra också. Du, Tobbe, du vet ju att på vår hemsida, där har vi ju en karta. Ja, just det. Och där kan man ju se från vilka olika städer och orter som alla önskningar till sagor kommer ifrån. Ja, precis. Det är ju en Sverigekarta. Jag kikade igenom den lite igår. Och herregud vad mycket önskningar till sagor vi får. Ni är så himla grymma alla barn. Vi har faktiskt fått in sagor från hela Sverige. Till och med från Finland och Island. Men fram tills för några veckor sedan så fanns det faktiskt ett landskap i Sverige som vi inte hade fått in någon önskning från. Vad sa du nu? Ett landskap? Vad är det för något? Jo, men man kan säga att man delar upp Sverige i delar. Ibland så delar man upp Sverige i tre delar. Götaland som ligger längst ner, Svealand som är liksom mitten av Sverige och Norrland som är allra längst upp i Sverige. Ha, så ett landskap är ett av de där tre? Nej, man kan faktiskt dela in landskap ännu mindre, eller det är Sverige i ännu mindre delar. Så om man delar in Sverige i 25 delar, då är det ett landskap. Ha, det var ju ganska många. Vad heter alla de 25 då? Du, ska vi ta och kolla om Aida kan? Bra idé. Jag slår igång henne här. Hej Aida! Kan du säga namnet på alla Sveriges landskap? Hej grabbar. Ja, men det kan jag göra. Är ni med? Här kommer Sveriges alla landskap. Blekinge, Bohuslän, Dalarna, Dalsland, Gotland, Gästrikland, Halland, Hälsingland, Härjedalen, Jämtland, Lappland, Medelpad, Norrbotten, Närke, Skåne, Småland, Södermanland, Uppland, Värmland, Västerbotten, Västergötland, Västmanland, Ångermanland, Öland och Östergötland. Åh herregud, svikt dig, du kunde ju allihop. Har vi verkligen fått in önskningar från alla de där 25 landskapen, menar du? Ja, nu har vi faktiskt fått önskemål från allihop. Det allra sista landskapet som var helt tomt, det var Gotland. Men för några veckor sedan så fick vi ett önskemål från Gotland med. Ja, men vad kul! Jag vill ha fler önskemål från Gotland. Från alla landskap faktiskt. Så om du som lyssnar bor på Gotland eller någon annanstans, så tycker jag att du ska ta hjälp av en vuxen och gå in på vår hemsida och skriv eller spela in en önskning och skicka över till oss. Bra idé, Tobbe. Och något som är lite kul med just landskap, det är att alla landskap har varsitt landskapsdjur och varsitt landskapsblomma. Vi bor ju till exempel i Göteborg som ligger i landskapet Västergötland. Vet du vad vi har för landskapsdjur och landskapsblomma i Västergötland, Tobbe? Ingen aning. Det är faktiskt fågeln trana som är vårt landskapsdjur. Och ljung är våra landskapsblomma. Ja, då har jag lärt mig någonting nytt idag i alla fall. Men jag tycker att vi ska se om vi ska lära oss lite mer, va? Hej Aida! Kan inte du skriva dagens fakta till oss? Självklart! Idag tycker jag det passar bra med lite fakta om Gotland. Tack så mycket Aida. Då kommer dagens fakta idag om Gotland. Gotland är Sveriges största ö och ligger i Östersjön, cirka 100 km ifrån det svenska fastlandet. Ön har cirka 2000 soltimmar per år och är den plats som har vunnit solligan flest gånger. Därför åker många till just Gotland på sommarsemester. Gotland är Sveriges hästtätaste län sett till antalet invånare. Och det finns faktiskt vilda hästar på Gotland. Hästrasen heter Gotlandsruss. Det finns många lekar och idrotter som kommer från Gotland. Så som till exempel perk, värpa och stångstörtning. I dessa grenar tävlar man varje sommar under gutarnas olympiad, stångaspelen. Många anser även att spelet kubb är gotländskt och varje år hålls VM i kubb i Råne på de sydöstra delarna av ön. Det finns hela 92 stycken medeltida kyrkor på ön, vilket gör Gotland till Sveriges kyrkotätaste kommun. Tack för det Aida! Ja, gillar man kyrkor, hästar, sol och skoja tävlingar så kan vi verkligen rekommendera ett besök på Gotland.
Ja, jag kommer ihåg att vi var där och kampade när vi var mindre faktiskt. Ja, just det. Det kommer jag också ihåg. Jag kommer också ihåg att jag tappade bort min plånbok på färjan som man åker med när man ska ta sig till Gotland. Men jag för mig att jag fick tillbaka den i alla fall. Ja, så kan det gå. Vet ni barn som lyssnar vilket landskap ni bor i? Och vilket landskapsdjur och landskapsblomma det landskapet har? Om ni inte vet det så kanske ni kan fråga en vuxen så kan den hjälpa er att ta reda på det. Ja, vad kul. Nu ska vi se vad vi har fått in för sagoidé för kvällens saga idag också. Ja, idag har vi fått in två önskningar som vi ska göra till en saga. Vi tar den första som då kom från Gotland. Och då var det Ellie som är 6 år som vill ha en saga om någon som ska smyga in i sockervaddsaffären på natten och ha magisk pulver på sockervadden. Och på dagen ska sockervadden flyga upp till rymden. Ja, den andra önskningen, den kom från Valli och Asta som bor i Stockholm. Och de vill ha en saga om en pappa som gick och handlade godis. Men då ska han bli knuffad av en väldigt bekant säl som åker i en pumpabil. Oj, oj, oj. Ja, då ska vi se om Aida kan lösa det här pusslet. Hej Aida. Kan du snälla skriva en godnattsaga till oss om en pappa som ska gå till godisaffären? Och på vägen dit så ska han bli knuffad av en säl i en pumpabil. Och på natten ska pappan smyga in i godisaffären och lägga magiskt pulver på sockervadden. Dagen efter så ska sockervadden flyga upp till rymden. Då ska vi se, jag klurar lite här. Och så tänker jag lite där. Och pusslar lite så. Här kommer sagan till Ellie, Valli och Asta. Tack så mycket Aida. Då kommer sagan, pappan och den magiska sockervadden. Det var en gång en pappa som älskade godis. Han hade en stor godissamling hemma som han gömde för sina barn. Varje dag så gick han till godisaffären för att köpa mer godis. Han tyckte särskilt mycket om sockervadd för det var så mjukt och sött. En dag när han var på väg till godisaffären hände något konstigt. Han blev knuffad av en säl i en pumpabil. Sälen var ingen annan än hans gamla klasskompis från skolan som hade blivit en berömd cirkusartist. Sälen hade kommit till stan för att uppträda med sin pumpabil. Hej, det var länge sedan, sa sälen glatt. Vad gör du här? Jag ska bara till godisaffären, sa pappan lite generat. Godisaffären? Är du fortfarande lika tokig godis som du var när vi var små? Frågade sälen. Ja, det kan man väl säga, sa pappan och rodnade. Du vet väl att det där inte är bra för dig, va? Du borde faktiskt äta mer frukt och grönt istället, sa sälen. Ja, jag vet, men jag kan inte låta bli. Godis är ju så gott, sa pappan. Ja, det är ju ditt liv. Men jag har något som kanske kan hjälpa dig att sluta med godis, sa sälen och tog fram en liten burk ur sin pumpabil. Vad är det där? Frågade pappan nyfiket. Det är ett magiskt pulver som jag fick av en trollkarl i Indien. Om du strör det på något godis så blir godiset levande och flyger iväg, sa sälen. Levande? Flyger iväg? Vad ska det vara bra för? Frågade pappa förvånat. Jo, du ser, om du inte kan äta godiset så kanske du slutar att köpa det. Och om du inte köper det så sparar du ju massa pengar, sa sälen. Ja, men vad händer med godiset då? Vart flyger det? Frågade pappan. Det vet jag inte. Kanske till rymden. Kanske till något annat land där någon annan kan äta det. Det spelar väl ingen roll. Det viktiga är ju att du blir av med ditt godisberoende, sa sälen. Ja, okej då. Ge mig burken då, sa pappan och tog emot det magiska pulvret. Men lova att du bara använder det på ditt eget godis, inte på någon annans, sa sälen. Ja, jag lovar, sa pappan och stoppade burken i fickan. Så bra, då kanske vi ses igen någon annan gång. Hej då, sa sälen och körde snabbt iväg med sin pumpabil. Pappan fortsatte sin väg till godisaffären. Han köpte en stor påse med sockervadd och gick hem igen.
Han gömde sockervadden i sitt sovrum och väntade tills alla hade somnat. Sen smög han ut igen och gick tillbaka till godisaffären. Han låste upp dörren med en nyckel som han hade hittat under en sten utanför affären. Han gick in i affären och letade upp sockervadsmaskinen. Han tog fram burken med det magiska pulvret och strödde det över all sockervadd som fanns i maskinen. Han tänkte att om han gjorde så, så skulle ju ingen kunna köpa sockervadd mer. Och då skulle han inte kunna bli frestad att köpa det heller. Han tyckte det var en supersmart plan. Han låste dörren igen och gick hem till sängen. Han somnade, nöjd med sig själv. Dagen efter så vaknade pappan upp och gick ut i köket. Han mötte sina barn som satt åt frukost. Hej pappa, har du sovit gott? Frågade de. Ja, det har jag. Hur är det med er? Frågade pappan. Ja, vi mår bra, men vi har sett något konstigt på nyheterna, sa de. Va? Vadå? Frågade pappan. Det är något som flyger runt i luften och det ser ut som sockervadd, sa barnen. Sockervadd? Undrade pappan förvånat. Ja, kolla själv, sa de och pekade på tvn. Pappa gick fram till tvn och såg att det var sant. Det var massor av sockervadd som flög runt i luften över staden. Det var rosa, blå, grön och gult sockervadd. Det såg ut som små fluffiga moln. Vad i hela friden är det där? Utbrast pappan. Vi vet inte. Ingen vet. Det där bara kom plötsligt i morse, sa de. Men var kommer de ifrån? Frågade pappan. Det vet vi inte heller. Men vi tror att det kommer från godisaffären, sa barnen. Godisaffären, sa pappan och kände hur det knöt sig i magen. Ja, det är där som sockervadden finns. Och vi har hört att det är någon som har brutit sig in i affären i natt och strött något pulver på sockervadden, sa barnen. Pulver, sa pappan och kände hur det svettades i pannan. Ja, ett magiskt pulver som gör att sockervadden blir levande och flyger iväg, sa de. Magiskt pulver, sa pappan och kände hur det dunkade i huvudet. Ja, precis. Det var polisen tror i alla fall. Och de letar efter den skyldiga nu, sa de. Men du ser lite blek ut, pappa. Är du sjuk? Frågade de oroligt. Nej, jag är bara lite trött. Jag ska gå och lägga mig igen, sa pappan och skyndade sig till sitt sovrum. Han låste dörren bakom sig och tog fram sin påse med sockervadd. Han tänkte att han skulle äta upp det innan någon upptäckte den. Men när han öppnade påsen så såg han att sockervadden hade försvunnit. Det fanns bara en lapp kvar i påsen och på den stod det: Hej, vi har flytt till rymden med alla våra vänner. Vi kommer aldrig mer tillbaka. Ha det så bra utan oss. Pappan blev både chockad och ledsen. Han insåg att han hade gjort ett stort misstag. Han hade förlorat allt sitt godis för alltid. Han hade orsakat ett stort problem för hela staden. Han bestämde sig för att göra det enda rätta och erkänna sitt brott. Han ringde till polisen och berättade vad han hade gjort. Polisen kom och hämtade honom och tog honom till stationen. Där fick han träffa sälen igen, som också hade blivit gripen för att ha gett honom det där magiska pulvret. Hej igen, sa sälen ledsamt. Jag är så ledsen för vad jag gjorde. Jag trodde att jag hjälpte dig. Det är okej, sa pappan förlåtande. Jag är också ledsen för vad jag gjorde. Jag trodde att jag var smart. Pappan och sälen kramade varandra och bad om ursäkt till polisen. Polisen var snäll och förstod att de inte hade menat något illa. De sa att de skulle släppa dem och de lovade att aldrig mer använda det där magiska pulvret eller bryta sig in i godisaffären. Pappan och sälen lovade det och tackade polisen. De gick ut ur stationen och kramade varandra hejdå. Sälen sa att han skulle åka tillbaka till cirkusen och fortsätta med sin pumpabil. Och pappan sa att han skulle gå hem till sina barn och berätta sanningen. De skildes och gick åt varsitt håll. Pappan kom hem till sin familj och berättade vad han hade gjort. Han bad om förlåtelse och sa att han aldrig mer skulle äta godis. Han sa att han hade insett att godis inte var viktigt.
utan att hans familj var det. Hans barn förlät honom och kramade honom. De sa att de älskade honom ändå, även om han hade varit dum. De sa att han skulle hjälpa honom att äta mer frukt och mer grönt istället. Pappan blev glad och kände sig lättad. Han kände att han hade fått en ny chans i livet. Och sen så levde de lyckliga i alla sina dagar. Tack så mycket för kvällens saga. Tänk vad Aida kan fixa och greja så. Och är det så att ni vill se en bild till alla sagor så får ni gärna kika in på vår Instagram eller Facebook. Vi heter Magiska Godnattsagor och vi lägger upp massa skojiga saker där. Ja, det gör vi. Och fortsätt gärna skicka in era fantastiska idéer till oss. Det gör ni lättast via vår hemsida magiskagodnattsagor.se. Nu hörni så ropar faktiskt min kudde på mig. Hoppas att ni får en god natts sömn. Vi hörs igen imorgon. God natt.